Då så, då fortsätter vi med nästa programpunkt som handlar om den atlantiska heden, där Mattias Lindholm, naturvårdschef på Västkuststiftelsen, ska sätta ge oss lite perspektiv på de svenska ljunghedarna och prata om de atlantiska hedarna, kan vi kanske kalla dem. Ja, absolut. Ja. Mattias, du är också, du har ju också doktorerat på ljunghedar. Jag stämmer. På en, och din avhandling Heathlands A Lost World. Ja. Ja. Frågetecken. Frågetecken, ja. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Och tack för att jag fick komma. Och jag är ju som sagt naturvårdschef på Västkuststiftelsen. Och vi är ju ett gäng här idag som är förvaltare av naturreservat. Så har ni frågor om skötseln i naturreservat eller var ljungheda, så ryck bara tag i någon förvaltare här. Så kan vi berätta jättemycket under dagarna. Och vi håller till framförallt i Västra Götalands län, men vi har 10 reservat här i Halland också. Bland annat Äskhult, ett kulturreservat. Valda Sandö, Grimsholmen med mera. Och sen skrev jag den här avhandlingen en gång i tiden om just ljunghedarna, deras naturvärden och lite skydd och skötsel. Och så där också. Och sen har jag varit med lite inventeringar kring de här ljunghedarna. Så att jag har en liten bakgrund om detta. Sen bad Christer mig prata lite om det här ljunghedsnätverket också. Som finns ute i Europa. Och det ska jag göra. Och det ser ut så här. Den här bilden togs 2017 i Nederländerna. Jag var där, i mitten tillsammans med Bengt Larsson, min företrädare intill då. Sen var det en till sån här samling i 2022 då Hasse och Eleanor här också var med, och då var vi i Bretagne. Och det här är en ganska lös sammanslutning av människor som har ett intresse av ljunghedar på olika sätt. Det kan vara förvaltare, det kan vara forskare, markägare. Och vi träffas vartannat år. Så i höstas var det i Bretagne, och sen har det varit Nederländerna, och så har det varit i Storbritannien ett par gånger. Och jag ska försöka väva in lite deras tankar om ljunghedarna i den här föreläsningen också. Hur man ser på ljunghedar på olika sätt. För det gör man, och det är väldigt spännande hur man håller fast vid sina tankar om hur ljunghedarna ska vara och hur de ska skötas. Och det här nätverket har hållit igång sedan 72, som det var 50-årsjubileum. Och jag kan säga att det de vissa tyckte för 50 år sedan, det håller de fast vid idag. Och det här kan vara lite frustrerande ibland, så därför är det så roligt att höra Christer prata om nya idéer. Och Jonas som pratar om, var kommer ljunghedarna ifrån? Vad är det som har format dem? Hur kan vi jobba framöver? Så man löser upp lite av det här. Men i och med att det är ett sånt här löst informellt nätverk, så får vem som helst bara ansluta sig. Det kommer ut inbjudan 2025, och det kommer jag tillbaka till sen. Men jag ska ju prata om den atlantiska heden. Och jag har fyllt i här lite med min färgpenna, lite blått, och skulle vara lila, men det blev någon annan färg där uppe. Och den lila färgen, den representerar den atlantiska ljungheden. Sen finns det busk- och hedmarker på olika ställen i världen som på något sätt påminner om de här markerna som vi pratar om här idag. Något av det kändaste, det är väl Fynbos i Sydafrika, i det här området. Och så lite spridda skurar upp i bergsområdena. Eller sydvästra Australien, eller Chaparral i Kalifornien. Macian kring Medelhavet. Och det som förenar alla de här hedarna, det är att de är på sura marker. Och de är på näringsfattiga marker. Så när Jonas pratade om vegetationstyper, att
ljunghedarna som vi pratar här, det är så mycket. Det kan vara det, ängsvärlden kommer där borta, kattfoten kommer där uppe. Vi har djungeln där nere, vi har klockdjungeln där borta, det är lite fuktigare. Det blir många vegetationstyper och det blir svårt att få ett sammanhang och en förståelse för detta. Men om man bara förstår att de är på sura marker och det är näringsfattigt, då har man ringat in det här. Sen är de andra markerna, fynbossen i Sydafrika, den är släkt med den atlantiska ljungheden. Så att de har haft ett gemensamt ursprung, de här arterna. Sen har det hänt något, kontinentaldriften med mera, som har gjort att de har tappat kontakten med varandra. Och då har den atlantiska ljungheden där ute fått utvecklats i sitt eget lilla spår. Så att den har ingenting av de andra arterna som hoppar däremellan. Utan den är isolerad här uppe i norra och västra Europa då. Och när vi pratar om sura näringsfattiga marker så brukar jag vilja komma in på de här växterna. Det är irokaséer. De tillhör samma familj som blåbär, lingon, klockjung, ljung. Alltså det är ris. Utomlands kallar man det för dvärgbuskar. Och det är det som finns i alla de här busk- och hedmarkerna som jag visade tidigare. Det är någonting som gör att du får inga högre busk- eller trädskikt, utan det håller det ganska kort. Och det kan vara olika processer som brand eller bete eller någon annan störning, torka, översvämningar. Men det har lågt vegetationsskikt. Och kommer man in på de här arterna, erikaséerna och just det här släktet erika, det är då man börjar ringa in den atlantiska ljungheden. Så alla de här finns på i Spanien, Portugal, Iberiska halvön. Vissa har utlöpare också till Irland. Så att det är släktingar till klockjung som vi har här, till tralixen. Men den uppe till höger är en endem som växer där lite högre metallhalter i jordarna. Finns i gruvområdena på Iberiska halvön då. Australisen är också en endem. Arborea, trädjungeln här, det är den som man har gjort piper av, briarpiper och så. Och det här, den här familjen är väldigt gynnad av brand kan man säga. De har utvecklat strategier för att klara av bränder. Så även i fynbossen och Australien och de här områdena så är brand väldigt, väldigt viktig. Man har kommit bort lite från det. Men man ser när man studerar hur de reagerar efter en brand att de är tydligt brandgynnade. Och så är ju de andra arterna som ingår i detta också. Och jag kommer tillbaka till de här erika-arterna, klockjunga-arterna. För de, vi har 17 arter i den atlantiska ljungheden. Och ska man ha en liten sån här krysslista när man åker ut på semestern så kan man ha en lista på 17 arter och så kan man åka till Portugal och kryssa 12 arter i varje fall. Och så åker man upp till Bretagne och kryssar ytterligare 2 och så kommer man till oss och så blir det någon ytterligare då. Så att de är ganska trevliga att känna till i varje fall när man rör sig i ljunghedarna ute i Europa. Sen blev jag glad när jag fick en fråga här under fikat. Jonas pratade om tänk som en ljunghedsbonde. Gör som ljunghedsbonden har gjort. Och det är det som har format ljunghedarna vi ser utanför här idag. Och jag vill gärna att vi ska backa ännu längre tillbaka. Vad fanns innan ljunghedsbonden? Jag visade kartan här med olika områden med hedvegetation i hela världen. Vi har inte haft ljunghedsbönder överallt där. Och då får man titta tillbaka i sediment och liknande och göra utgrävningar och studera växtdelar. Hur har det här utvecklats? Och det här har man gjort särskilt mycket i Storbritannien. Så där har man grävt sig tillbaka 10 miljoner år varje fall från idag. Och då ser man här att där börjar det påminna om den vegetationen vi ser här idag. Då börjar ljung komma
andra är rikasséer. Man ser att det blir någonting, men ingen av de arterna finns kvar hos oss idag faktiskt. Utan de har dött ut och det blir nya arter, det har splittrats upp. Och nu är vi uppe i Europa. Tittar vi ner i Sydafrika så skedde en enorm artuppdelning på just de här erikaceerna. Så att där är det hundratals arter. Här gick det inte lika snabbt. Men samtidigt som man hittade de här sedimenten och de här växtdelarna, då ser man också att den här däggdjursfaunan börjar utvecklas. Så att de gick hand i hand med de här växterna sedan 10 miljoner år tillbaka. Så att tittar vi på betesdjur, stora gräsätare, buskätare och allting, så ser man att de utvecklas tillsammans med de här växterna. Och det är inte bara de här erikaceerna utan även ärtväxter. Vi har ju ginsten här nere då. Och går man ut som jag gjorde i Bretagne med sandaler på ginsthedarna där, med ärttörne och annat, då känner man att de här har försvar mot djur. Så du avviker inte från stigarna. Jag tänkte inte så långt om, men nu har jag lärt mig det att det finns det har varit djur här som har sprungit omkring som de har försvarat sig mot. Och det här har gjorts under miljontals år. Så här hittar vi grunden till de vegetationssamhällen som vi pratar om idag och som har format dem. Hoppar vi fram 7 miljoner år så finns det andra sediment som de engelsmännen gräver sig ner i. Och då finns det en sedimentär jordkedja, Norwich Crag, där de tittar framför allt på de stora däggdjuren, men samtidigt också på växterna, växtmaterialen. Och ser man på däggdjuren så ser man att det var i Storbritannien då, så var en otroligt hög populationstäthet av däggdjur som sprang omkring där uppe. Och det var elefantdjur, mammutdjur, det var hometerium, det var bävern den enda överlevaren och hjortar, irländska hjortar med mera. Så att de var väldigt väl utspridda, det var hundratusentals djur som sprang omkring där och det finns inte idag. Men samtidigt så ser vi också att de här växterna som vi har idag, de ser vi i de här sedimenten nu. Så då har de dykt upp. Så de har 7-8 miljoner år på sig här och växt tillsammans med de här djuren som har betat av dem och bildats. Så här är det första. Sen efter någon halv miljoner år till här så hände det någonting i norra Europa. Och det var ju att istiderna började komma in då. Och det höll på ungefär 2 miljoner år. Så att vi skulle egentligen vara inne i en istid om vi inte hade förändrat klimatet som vi gör idag. Och det gör att det sköljdes ju ner tjocka isar från norra halvklotet, pressade tillbaka växterna. Och då började vi titta på var hittar de sina gömslen någonstans. Då pratar vi om refugier, istidsrefugier. Och det är nu det blir intressant med när man kommer till arter och sånt här. Då ser vi att här i Frankrike, Cévennes eller Iberiska halvön, där hade vi 2 stycken sådana istidsrefugier. Och där ser vi sen också att det blir som en strömning av arter upp över norra Europa när isen drog sig tillbaka och det blev med gynnsamma förhållanden. Men det är också en av förklaringarna till att vi har en mycket högre diversitet om vi kommer ner till Spanien, Portugal till exempel. Även i Balkanområdet var det vissa refugier och så. Så att det här är väldigt väl studerat. Så att där är grundförutsättningarna till den atlantiska heden. Och nu tänker jag att jag ska kika på lite olika områden. Områden som jag har besökt under den tiden jag var intresserad av ljunghedar och ekologi och de här arterna och så. Så att vi kommer börja där nere i Spanien, Portugal, A och B. Och så rör vi oss upp mot C som är Bretagne. Och så kör vi en avvikande mot Storbritannien, inklusive Irland där också. En liten bit av Tyskland och Polen och så Danmark. Och så kanske jag kör Sverige, Norge på torsdag när jag ska prata igen om de bohuslänska ljunghedarna. För tiden är lite knapp. Och vi kan börja där nere i Portugal.
Då ser bergssluttningarna ut så här. Otroligt blomrikt. Många olika arter av fabaceer, ärtväxter. Säg att det är 10-12 ginst på den här sluttningen. Ett par ulex. Solvändefamiljen är också väldigt representerad här. Så att här börjar den här jakten på de här erika klockjungsarterna för mig. Och tittar man på de här, jag skulle haft en pekare, man kan förklara hur de är uppdelade när man besöker det här området. Och så kommer man oftast till en sån här by, en liten bergsby uppe på sluttningen. Utanför har man gärna terrasser som är uppodlade. Och den här gödsel och annat, det får man av betesdjuren som betar där uppe på ljunghedarna ovanför. Betesdjuren tas in ibland på nätterna så att man får gödslet. Sprids ut där nere på åkrarna. Och så byggs de upp sakta. Sen har man en, ofta är det faktiskt en liten zon med ädelövträd. Mellan ljungheden och byarna. Och den är otroligt intressant om man gillar trädvärlden också. Så man får lite av båda världar här. Så ni som gillar oceaniska arter, besök de här områdena och titta på de träden. Det är hamlade träd som är flera hundra år gamla i oceaniskt klimat. Nederbörden här är ungefär 2000 mm per år. Så mycket ärlavar och annat som göms på träden. Och sen ovanför här så kommer man till de här näringsfattiga jordarna med de öppna betesmarkerna. Som förmodligen har haft skog till vissa delar, men har gått tillbaka, man har odlat upp, man har bete. Så att hela tiden en liten förändring där, men att de ändå finns i det landskapet där uppe. Och även nere i södra Portugal, då ser vi att vi får in det lite av det här mediterrana elementet, mackan också. Men även här i södra Portugal så ser vi att det börjar bildas den här mer oceaniska, atlantiska ljungheden. Så att här har vi en övergångszon där man får lite av det mediterrana busksamhället och så får vi de här risen som vi har i norra Portugal. Och det här är ett gäng, fem arter som finns på den iberiska halvön i Portugal. Men den har även en utbredning på Irland. Så att det är världsutbredningen för de här arterna. Purpurjungen här också, Cinerian i mitten där, den har vi även i Norge till exempel, närliggande då. Men de andra, som Debösian, den är stora fina, finns ju på Irland. Och det här har ju de dividerat länge. Hur kommer det sig att de finns i Portugal inom ett ganska begränsat område och så finns de på Irland? De själva kallar det för en lusitansk utbredning från området i Portugal, Lusitanien och så. Och framförallt irländarna är väldigt fascinerad av det här samspelet, så jag kommer tillbaka till det lite senare. Men hoppar vi lite längre upp i Portugal, då ser vi också att här blir det som vi kan känna igen från Sverige. Så att här får vi in pors, vi får in blåbär och sen har vi vissa specialarna bland de här ginstarna också. Båda de här är nära besläktade med nålginsten som Christer pratade om. Men det finns ett gäng andra också. Så att säga att vi har en 50-60 arter i det här samhället som hör till den atlantiska ljungheden här. I Sverige kanske vi ligger på 10 då. Och det är för att vi har den här istidsrefuget. Vi har en höjdskillnader. Det blir lite skillnader om man är långt upp eller nära havet. Du får in några arter från Mackian också som går in i det här samhället. Så det blir väldigt artrikt och en hotspot för de här arterna. Och nu pratar jag bara om vegetationen. Vi har ju pratat mycket om insekter och annat här också. Och det är samma sak här, att ni får knyta på x antal fjärilar
på de här växterna också, så ser ni att det blir en enorm mångfald i detta. Och många av dem är endemiska, de finns bara där och ingen annanstans. Tidigare så när jag började som doktorand, då läste man ju om böcker om ljunghedar och sånt där. Och då var det en skröna att ljungheden har inte funnits tidigare. Och då kan man ju åka tillbaka och kika på det här landskapet. Och där är det precis det här vegetationen, de här arterna som vi pratar om här uppe idag. Det är bara det att vi befinner oss på kanten av det här ljunghedslandskapet. Eller mitt i, om vi tar in Norge också då. Så att man får lyfta blicken lite och se att vi är en liten del i allt det här. Och vi kommer bli allt mer intressanta när klimatförändringarna pågår. För de här kämpar för att behålla Kaluna vulgaris, den vanliga djungeln. Som vi tycker finns överallt hos oss idag. Så att mycket av deras forskning går åt till att se hur ska vi behålla Kaluna i våra hedar egentligen. Sen har de också jobbat på lite med skogsbruk. De har planterat hedarna där uppe med eukalyptus, importerat från Australien. Och i bästa fall så kan man avverka. Sen har det ju blivit också stora bränder i eukalyptusskogarna. Så att med de här klimatförändringarna så funkar det inte så bra. Och de här eukalyptusskogarna är gjorda för att brännas också i Australien. Och samma sak sker i Portugal också. Men då ser man också att den här hedvegetationen kommer tillbaka ganska snabbt. De här träden är väldigt snabbväxande så att fröbankarna hinner inte bli så himla gamla. Men man ser också att det blir en artutarmning. Och det här är ju ändå i hotspotsen för den atlantiska ljungheden. Och det man forskar på, eller har mest fokus på i Portugal och det idag, det är just de här endemiska arterna. Vilken skötsel ska de ha? Var kommer de ifrån? Vad kommer hända härnäst med klimatförändringen? Så det är inte... Ja. Spanien, vi hoppar upp till Kantabrien och Galicien, norra Spanien. Det har ju Biscayabukten här också som kommer in och skapar ett väldigt speciellt klimat. Sen har du de här bergsområdena. Och det här har också varit väldigt viktigt när man hade betesdjur i Spanien. På sommarhalvåret så blev det nästan olidligt att vara här nere med djuren och det. Så det var ju stora folkvandringsvågor upp i de här bergen så att djuren kunde gå där och beta. Så tidvis ett väldigt hårt betestryck här uppe som har vandrat fram och tillbaka. Och här har man väl byggt upp en ganska stor forskningsstation i Lyon. Där man åker ut i de här bergen. Först försöker skaffa sig en överblick, precis som vi gjorde här i Halland. Vad har vi för någonting? Hur kan man arbeta med det? Man ser att det är väldigt stora skillnader mellan nord- och sydsidor på bergen. Nordsidorna blir mer av de träden som vi har här, ek, bok med mera. Medan sydsidorna, ekar, kverkus, som är från den här halvön, då, endemiska ekarter. Och sen får du in den här vegetationen då, med många risväxter. Och så har man forskning på detta. Där man utför olika experiment på sluttningarna för att se vad som händer, hur de reagerar. Det kan vara att man tillsätter gödsel, det kan vara att man slår det på ett visst sätt. Jag kan hoppa vidare här. Här är det knappt ni ser det, men det är mycket betesdjur här också. Så att man tar upp betesdjuren på olika sätt och ser hur de reagerar med vegetationen. Så i och med att de här... Det är mycket av de här ärtväxterna som man tonar då, som är lite, ja, som jag sa, lite jobbigt att gå där, så är det inte alla betesdjur som klarar av detta. Så då har man testat olika. De som fanns här ursprungligen, elefantdjuren och de är borta sedan länge. Så att här är det med hästar, spanska hästar, det är getter och det är får. Och så ser man vilka klarar det här mest. För vissa av de här som ulexen är ju väldigt jobbig att beta. Det är knappt de kommer åt. Men man ser ändå att det händer någonting i de här ytorna. Och det här är hela bergssidor med forskning som pågår. Så att de har forskningsstationer. Lisa som är med oss här, vi var ju där tillsammans. Hon träffade en stor hund.
Och det, just den här herdekulturen här är väldigt utvecklad. De släpper ut djuren. Sen har de stora hundar som vaktar djuren. Hedarna behövs inte. Och det är för rovdjur och det är även för besökare. Så att vi fick ju rådet att gå inte nära de där hundarna. Så det är så de sköter det där. Frankrike, Bretagne. Hasse och Eleanor var ju där här i augusti. Och ni ser, jag har ju ritat in lite svagt där uppe. Det är den yttersta spetsen där av Frankrike som går ut i Atlanten. Och det är den vi ser här. Så vi var ju i de här områdena, bland annat på den ön där, USA. Och kikade på ljunghedarna. Och här kan man väl säga att fransmännen ligger lite kvar i det här statiska tänkandet. Att de här hedarna förändras inte. Vi behöver inte göra någonting. Och de erkänner det. De har inga problem med att vi ser att ja, men titta här, det händer någonting. Men de rycker på axlarna och säger att nej, men vi var här 72. Titta, det är precis samma lilla ljungbuske här som då. Så de har ju rätt i sak, men ändå inte, för att man vill prata om förändringar och så. Så att vi får väl se i slutändan vem som har rätt. Men ni kan se här i varje fall. Vi har ju havet och så har vi de här sluttningarna som kommer upp. Jag kommer visa er ett fotografi snart. Sen har vi olika, ja, lite som strandängen har olika vegetationszoner. Så får man väldigt tydlig zonering här uppe också. Och den kan se ut så här. Och nu är vi precis i det här ljunghällsbältet. Och hade vi lyft oss lite så kommer in det de kallar för bracken, som är örnbräcken och buskage. Och de bracken, alltså örnbräcken och det har ju inte funnits där tidigare. Men de ser inte att igenväxningen kommer uppifrån där och går ner över det här området. Medan vi som har lite örnbräcken problem på vissa håll, vi ser det ganska tydligt. Medan de är mer bekymrade över markslitaget från turismen. Så här har de faktiskt lagt ut en matta med ljungvegetation för att man ska få tillbaka ljungheden här. Här var det helt öppet förut, det var grus. Och så står jag och fotar någon liten insekt här, tror jag. Det är mina sandaler som var, ja, jättejobbiga att gå där ute. Men de är intresserade av just turismens påverkan på ljunghetsvegetationen. Hur får man tillbaka den? Det bästa för dem är om det var heltäckande, skulle jag tro. Det är så de vill ha det. Vi vill ju ha in, kanske inte fullt bara så här sten och sånt, men lite andra miljöer ändå. Och Peter Post som är i mitten, när han kommer ju imorgon också. Han är ju på Länsstyrelsen och jobbar med ljunghedarna i Västra Götaland då. Och nu är vi ute på den där ön och här är de också fascinerade av de här vågorna som bildas i ljungheden på grund av att de salta vindarna skapar en speciell, att de drar av på ena sidan och växer ut på andra sidan, som är en väldigt annorlunda vegetationstyp. Men det är mycket diskussioner, mycket tankar och väldigt roligt, måste jag säga. Nej, de bränner, de är alltså de vill inte se att det ska brännas någonstans. För då brinner byarna upp och jag vet inte vad som ska hända. För norrmännen är ju där, en som heter Måns som är väldigt pyromanaktig. Men bränn då? Nej, vi kommer inte bränna. Men såklart att det skulle ha inbrand i detta. Vi såg ett område där det var en vårdabrand. Och det var jättefin spirande ljung på väg. Och så sa vi, det är så här det ska bli. Och så såg vi massa träd där nere som var på väg att komma upp. Om ni inte gör något, då kommer det bli skog här. Nej, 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 nej. Men de där träden då, kom inte de in? Nej, men de kom inte så högt upp. Och jag tror det var en höjdskillnad på 20 meter. Så djupt inrotat är detta. Så det är hela tiden i diskussioner. Men jag är säker på att de kommer börja bränna. Vi bara fortsätter nöta. Det här är fuktheda, så nu lämnar vi de torra markerna. Så att vi kommer ner till det flacka, till det betade området. Mycket hästar, mycket kor i detta. Och jag gillar ju lite mossor. Så det här var ju min största upptäckt. Ni ser de här bruna korvarna. Det är en svagnum. Svagnum pilaisi. Så
så här glada är vi över att se den, de här torkade korvarna. Och det förstår man om man tittar på utbredningskartorna där uppe. Alltså du har de gula fläckarna där vi var uppe i Bretagne. Sen finns det lite i norra Spanien där på, sen, och det är världsutbredningen. Men det här är en ljunghetsart som finns i fukthedarna och finns bara i fukthedarna och ingen annanstans. Såklart väldigt upplyft av EU och allt det här med deras skyddsklassningar och sånt också. Swagnum pilaisi. Men de var lite fascinerade av oss att vi tyckte det var så speciellt. Men vi har olika ögon. Irland, England. Kika lite snabbt hur det ser ut där. Oftast är det kustnära ute på öarna. Och då har man en smal remsa med ljunghed närmast kusten. Och sen har man det här blocken och stenpartierna närmast. Och så har man de här gårdarna längre upp. Oftast där plockar man ju torv och sånt ur de här markerna också. Som man använder till tak och andra saker då. Och jag missade tyvärr när de träffades i i New Forest där och Dorset på ljunghetskonferensen. Jag var där tidigare och kikade på dem ändå. Men där är det mycket med hur man får in bygden, samhället med ljunghedarna, betesdjuren. Hur betesdjur påverkas med människor med mera. Så att där är mycket samhällsdiskussioner. Och vilka djurraser som går ihop med vilka marker och människor och sådana saker då. Så det var ju det som var fokuset på den konferensen. Och det är från Dorset. Och så ska jag komma tillbaka till det där med Irland. Just den här rika arterna som bara fanns i Portugal, Lusitanien och på Irland. Tidigare så trodde man att det var någon sorts landbrygga där. Och att det var också ett istidsrefugium mellan Portugal och Irland och Atlantis och med mera har de skrivit mycket om. Nu kan man påvisa att ser man till befolkningen på Irland så har många sitt ursprung från Portugal. Man tog med sig material på båtar och packade det med ljung och annat som bara försvann ut på Irland och sen började det gro. Och förmodligen så att ja, det är så de dök upp där. Och det är väl lite så vi kan se flera, om vi tänker våran steppartade torrängar och sånt också med fjädergräset och sådana saker. Det sker mer sånt om man börjar kolla lite närmare på det. Men det är lite spännande. Jag snabbar på lite här för att hinna med allting. Men nu börjar det hända saker, för nu kommer vi in i Belgien och Nederländerna. Där har de mycket resurser, väldigt små områden i förhållande till hur många människor som bor där. Så att där kan de satsa jättemycket på både forskning och praktisk skötsel. Så att där kan man hämta jättemycket kunskap och de är fokuserade på både miljöerna och på arterna. Och både miljöer och arter påminner om det vi har hos oss. Så ska jag läsa in mig på Klockens Jana och Alcon Blåvinge, då ringer jag mina kompisar i Nederländerna och frågar, hur gjorde ni det LIFE-projektet? Hur fick ni bra effekter av det? Brände ni, vilken period hade ni bete? Vad den gäller så har de varit där och testat och forskat. Och då kan det se ut så där på Ljungheden. Så det här kallar det Jap Smith, min kompis från Nederländerna. Som har, han har, jag vill säga, uppfunnit den här metoden. Där han slår av Ljung och lite av humusen också. För att öppna upp för nyetablering. Och han kallar det för fishbone-metoden då. Och det är väldigt speciellt. Det är inte alla som gillar detta. Och jag har väl inte sett hur de har utvärderat det. Men man kan ju tänka sig att det är klart att det vandrar in och det händer saker så här. Och sen vet jag att nästa steg i detta är att man börjar bränna mer i det här. Så att man löser upp de här raka linjerna som man ser idag. Så det ska ju inte se ut så här för all framtid. Men det är alltså storskaliga skötselmetoder som testas. Och någon nämnde golfbanor inom OGP också. Här har de vävt in ljunghedar i golfbanorna.
Och just den här näringsfattiga, sura jorden, den skapar en vegetation som är ganska lättskött egentligen. Och jag har inte förstått varför man inte jobbar mer med det när man jobbar med grönytor. Särskilt när den är så välavgränsad som den här och man kan bränna av det ganska lätt. Och man har ju vatten och annat i närområdet. Så att golfbanor och lite ljungslotter i golfbanor också, i ruffen och med mera då. Kommer man till Tyskland så har de växlat upp ännu mer. Och det är framförallt här, Lunenberger Heide på Gedar, så ska man göra en utflykt och lära sig om praktisk naturvårdsskötsel. Då ska man åka till Lunenberger Heide och prata med forskarna där. Då får man allt på ett bräde. Alla misstag de har gjort och allt de har lyckats med. Och det är enorma arealer. Så jag kommer göra en liten snabb vandring här igenom vad de har sysslat lite med. Det här är en metod som jag själv gjorde när jag var doktorand. Codcutting, att jag tog bort, eller sodcutting, jag tog bort den översta vegetationen ner en bit i mineraljorden och skapade markblotter. Det här gjordes tidigare för hand. Man klarade av ungefär 100 kvadratmeter på en dag. Och de använde det dels för bränsle men även på tak. Och det här har man ju tagit fasta på olika sätt på Lunenberger Heide då. Där det är lite stenigt så har man en grävmaskin, en förare som är ute och skrapar av och samlar upp. Där det är flackare och det är inte så mycket sten. Där har man dubbla maskiner som snabbt skrapar av. Och det här är ljunghetsrestaureringar. Så att här gör man en åtgärd för att få tillbaka ljunghetsvegetation. Så det är ingen skötsel man gör varje år. Och vi pratade lite om gräs och bränning och att det betas för hårt och att det kan förändra sig. Och tyskarna har väldigt starka argument för varför de gör det här och varför de inte bränner istället. För då blir det gräsvegetation. Och det är lite av det här vi har sett på Sandsjöbacka också. Så att på något sätt kanske det här vi får testa. Sen finns det en annan metod som heter choppering där man inte går ner lika djupt. Man skonar djungeln så att de har kvar rothalsarna och skjuter upp ganska direkt. Men det är, annars är det ungefär likadant som sod cutting där. Mossrivning, maskinell mossrivning, stora maskiner som river och suger upp som stora dammsugare. Höslotter, man balar hö och säljer till olika ställen, olika ändamål. De har fått en ruljans och ekonomi i detta. Och såklart bränning. Att de har testat bränning på många olika sätt och varför de gör det, vad som händer med vegetationen. Och bete med olika djurslag. Både ponnysar och med kortsvansfår som här. Och ingen av de här har ju vindskydd på något sätt utan man använder skogen som vindskydd egentligen. Fåren får gå inomhus när de ska göra av sig på kvällarna ibland och så tar man gödslet och för ut till åkrarna. Så Lunenberger Heide om man vill göra en utflykt. I Polen, nu har jag sträckat området hårt där och det är lite oklart var man har alla de här områdena. Men det är framförallt på de stora militära övningsområdena där man har bränt av. Men det är bra att veta att även där så finns det stora ljunghedar som har höga värden också. Men det är lite som Tönnesjömålet och det här att det är ju blindgångar och annat. Alla får inte komma in. De använder till och med tanks i ljunghetsskötseln där inne. Jag snabbar på, får jag det Jeanette? Danmark ligger ju väldigt nära, väldigt, väldigt likt den ni har här i Halland. Hur sanden finns och hur ljungheden finns och de här dalgångarna som blev uppodlade ganska sent då. Så att där har de tittat mycket på vresrosbekämpning med mera och ljunghetsskötsel på olika sätt, året runt bete. Här är en hede man har en vegetationsuppföljning sedan 100 år tillbaka och ser hur den förändras på olika sätt. Här har jag lagt in en bild från när vi var där. Anna, ja, här är vi ute på Mols Bjerge
Och jag kom ju på, här har jag varit tidigare med Ljunghetskonferensen, precis på den stigen, men det fattade jag inte då förrän jag gick igenom mina papper. Så här har jag legat och letat arter. Så Anna är här och så är Mika Stenström som ni känner här från Länsstyrelsen i Halland då. Och de har ju ljunghetsforskning där. Så att Rita som vi var med, hon har ju jag har ju snurrat runt här med henne. Och de har såna här klimatmodeller där de bygger upp och testar vad händer med ljungheden när den när klimatförändringarna sätter in. Och lite det här med betet också, året runt bete. Vad händer med djungeln om den får året runt bete? Gick snabbt på slutet där. Men jag drog över 4 minuter och jag bjudit in den här nätverket till Sverige 2025. Så då kommer vi vara här på västkusten. Vi får se lite grann vart vi tar dem. Men det kommer bli fantastiskt, det är jag säker på. Så att ni är välkomna då. Tack så mycket. Jättespännande. Tack.